Att byta ut någons namn, ta bort, kanske efternamnet, blurra ansiktet, inte filma ansiktet, förvränga rösten, bara ha med rösten. Ja, varför gör man så här? Jo, att berätta något för media och TV är ju någonting helt annat än att berätta något för sina vänner. På TV kan alla som vill se det och det kan få stor spridning. Så därför kan vissa ibland vilja vara anonyma. Alltså typ hemliga. För att de vill säga någonting men vill inte avslöja vilka de är. Kanske för att ett ämne är lite känsligt. Det kan också vara vi på redaktionen som bestämmer att anonymisera en person för att skydda den från reaktioner personen skulle kunna få från människor. Men om någon ringer mig och vill ha namnet på personen som varit anonym, ska jag då lämna ut namnet? Nej, för vi som jobbar som journalister är skyldiga att låta de som vill vara hemliga eller anonyma få vara det. Men journalister kan tvingas avslöja vilka man har pratat med om det handlar om väldigt grova brott.